hjälpar. Vi behöver er. De nya far- och flygfordonen tar dig snabbt upp i skyn. Far och flyg! Till undsättning, men det behöver oss. Klara, färdiga avfärd. Du är säker nu, Mandy. Hurra! Ner till marken igen. Bra jobbat! Paw Patrol Flippen Flyfordon. Far- och flygfordon Chicaleta och Mandy ses separat. Från Spin Master.